att betrakta kärleken. Att titta in i dina vackra, glänsande, isblå ögon. Det är som att jämföra med att stå vid strandkanten en tidig morgon och känna det kalla gryningsljuset smeka mig längs ryggraden där jag står och betraktar när solen stiger upp bortom havet och bildar en väg på vågorna av eld som gör att jag vill springa den till mötes och slå följe med måsar och albatrosser. Samtidigt så känner jag doften av kära och tung som kittlar mig i näsan. Så skådar jag i det blå havets liv, i dina vackra isblå ögon. Och så ser jag dina ishavsblå ögon när jag står vid havet och längtar efter dig. Åh, du havets gudinna, du vackra, du fina, du drottning av sjöjungfruar. När jag närmar mig de stora havens mitt så ska jag från min snipa Matilda ropa kraftigare än Atlantens stormar och brus. Och där alla haven möter varandra och deras vågor ska blandas med mitt kärleksrytande. Och där öst, nord, väst och syd möts i en dundrande kraftmätning på jorden och havens mitt. Men jag kommer gå segrande ur kampen mellan haven och jorden, mellan gott och ont, mellan falskhet och sanning. Därför min kärlek är så stark och kraftfull så till och med Zeus, havets gud, för vilka hädan opererar sig inför min kärlek. För kärlek är det starkaste som finns och i detta kriget är den på min sida. Så vill jag förklara min kärlek. Åh, du gudinna med dina glänsande ishavsblå ögon, så känner jag när jag tittar in i din själ.